السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أنا شعر برادر وستر يذكر الله سبحانه وتعالى فدنا مريجيت من الله يتوس أن ينقوم سم بيهار وسام لسر الله سكل الحمد لله. My respect brothers and sisters, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for this great opportunity Allah has given us. Allah chose us, Allah gave us ability together here to seek Allah's pleasure. Alhamdulillah, mere bhaiyon aur behnon, main Allah ka shukr ada karta hoon ki Allah subhanahu wa ta'ala ne hame apne ghar mein aane ki taufeeq ata farmayi, apne liye jama hone ki taufeeq ata farmayi, apni raza ke liye jama hone ki taufeeq ata farmayi. Humne pichle chand jumon se mukhtalif mazmoon pe baat ki duniya ki haqeeqat ke bare mein. آج کی جو مناسبت ہے وہ حج کے حوالے سے ہے, حج کے مہینے کے آج پہلا ذوالحجہ ہے, تو اس حوالے سے کچھ بات کرنی ہے. لیکن اگر ہم یہ چند ہفتوں کی جو جمعہ کا خلاصہ دیکھیں اور اس ہفتے میں جو ہمیں سبق ملا, آپ لوگ کئی لوگوں کے سامنے واقعہ گزرا ہوگا کہ ہمارے دو بھائی تھے, اس مسجد سے بھی تعلق تھا ان کا کسی حد تک اور ویسے کمیونٹی سے, ایک حادثے کے اندر شہید ہو گئے اسٹاکہولم میں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ میں بتا رہے ہیں کہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, دنیا کی کوئی حقیقت نہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا کہ اصل عقل مند شخص وہی ہے جو موت سے پہلے موت کی تیاری کر لے. الکیس من دان نفسہ وعمل علیہ, تو وہ جو ہمارے بھائی تھے مسلمان بھائی, وہ بھی ہماری طرح زندگی گزار رہے تھے, دنیا کے سفر کے اندر تھے, لیکن پھر اچانک اللہ نے ان کے لیے ایک دن ایک مخصوص خطاب, کوئی بھی حادثہ آئے وہ تو ایک اللہ نے ایک ذریعہ بنایا ہوتا ہے, موت لکھی ہوئی ہوتی ہے, وہ آنی ہے. تو آج ان کا جنازہ تھا جمعے سے پہلے, تو یہ ہمارے لیے ایک عبرت ہے, جو جا رہے ہیں وہ ہمیں کچھ سکھا کے جا رہے ہیں, اور ان جانے والوں کے لیے سب سے بڑا صدقہ جاری ہے یہ کہ ہم ان کی موت سے ہی سبق حاصل کر لیں گے, وہ گئے ہم نے بھی جانا. سو دین اس کپل آف پاس کپل آف جمعہ اینڈ پاس کپل آف ویکس وی ہیو بین ٹاکنگ اباؤٹ ڈفرنٹ سبجیکٹس ریگارڈنگ دا ریئلٹی آف دس ورلڈ, دا ڈسیپشن وی آر ان, and the risk which is there if we fall in love with this dunya and the material stuff which is around us, which we are surrounded by. And not to go further, in this very week we got a shocking reminder of it. We get daily reminder by seeing what is happening around the world, especially in Gaza and Palestine, but in this week, very close to us, it was a reminder. Two brothers who used to visit Masjid Aisha, but they were quite active in the community in different matters. Allah has written for them, but they passed away and their janazah was just before Jummah today. So that's the reminder. They never planned that this was their last week. They had other plans, like me, like us. But Prophet ﷺ mentioned, أَلْكَيِّسُ مَنْ دَانَ نَفْسَ وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ. There is a wisdom behind it. Prepare yourself for the hereafter. Have your wasiyah ready. It could be every moment, any moment could be your last moment. Any salah could be your last salah. Any call could be your last call. As I was talking to one of the person, he said, this was my last call with this brother. I was about to meet him, but then I couldn't trace him. And then the next thing was that I got the news that he passed away and his brothers passed away. So this is the reality of this world. This is a reminder by people going here and there. They are passing in any age, in every age. It's a reminder that you could also go and you will also go and leave this dunya. So de här senaste veckorna vi har diskuterat om verkligheten av den här dunya, den materiella, och vad den här kärleken
kan leda till. Att vi kan ibland gå så långt att vi glömmer oss själva. Glömmer våra nära och kära. Och vi glömmer ens vad är syftet med vad vi gör. Varför gör vi? För den här kärleken tar över så pass att vi glömmer ens syftet. Vi tjänar för att må bra, men vi mår dåligt. Vi tjänar för att vi ska försörja familjen och ha bra tid med familjen, men hinner inte ens. Man hinner inte ens komma dit. Döden kommer före. Så att man glömmer. Och det här, en stark påminnelse fick vi bara den här veckan. Vi får det dagligen får vi genom alla händelser som sker runt om i världen, runt om oss. Inte minst i Palestina, men väldigt nära oss den här veckan. Att två bröder, de gick för att simma och sen, vem visste att de hade inte en dag till på dem för att förbereda och säga ta väl. Så att det här är något som vi behöver tänka dagligen. Att är jag förberedd för att om den kommer, om döden knackar på min dörr, är jag förberedd? Och det är en påminnelse för oss alla, känner och inte känner dem. Eller känner och inte känner dem som lider och går igenom och upplever det som händer runt om i världen. Det kan hända med oss. Vi är inte unika, vi är också människor. Vi är också sårbara. Så tänk, vi behöver tänka. Och sen i samband med det, vi är i Zulhijja-månaden nu, första Zulhijja. Och med det sagt, det är den sista månaden av islamiska kalender, hijri-kalender. Vilket betyder att vi måste utvärdera hur har mitt år varit från Muharram till Zulhijja. Hur var jag i början av året? Hur nära var jag Allah subhanahu wa ta'ala? Hur är min relation med Allah idag? Hur var mina salah i början av året? Och hur är det idag när jag är i sista månaden, absolut sista månaden? Men det här kan vara absolut min sista dag, sista sekund och sista minut av mitt liv också. Men om vi är här på den nivå att vi vill utvärdera året, det är dags. Vad har vi gjort i de här 11 månader? Okej, alhamdulillah, vi förbereder för Eid. Det gjorde också de här bröderna som gick bort. Det tänker också bröderna och systrarna som är i Gaza. Att det är Eid snart. Men vad är garanti att vi kommer leva? Oavsett vart vi lever och bor. Så vi behöver förbereda. Och det sägs de här dagarna som vi har framför oss. Från första Zulhijja till 10:e Zulhijja. Det är de bästa dagarna under året. Bästa dagarna. Profeten sallallahu alaihi wasallam hadis bekräftar att det finns inga dagar som är bättre än de här dagarna. Från första Zulhijja till 10:e Zulhijja. Och profeten sallallahu alaihi wasallam brukade fasta de här dagarna. Från första Zulhijja till 9:e Zulhijja. Inte 10:e. 10:e är Eid-dagen, då får man inte fasta. Snarare om man fastar den dagen, då får man synd, inte belöning. Det måste man också veta. Och det här är inte min egen fatwa, kan jag säga. Så vi följer profeten till punkt och prick. Det handlar inte om att jag vill fasta 10:e. Nej, vi får inte fasta 10:e, punkt. Men från första Zulhijja till 9:e Zulhijja, det rekommenderas att fasta. Och profeten sallallahu alaihi wasallam till och med har sagt att den som fastar och dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala under de här dagarna, det är som att varje dag räknas som ett år. Och just Arafa-dagen, den som fastar Arafa-dagen, profeten sallallahu alaihi wasallam har nämnt att han hoppas på att den personen synder både förgående år och kommande år. Allah kommer förlåta. Vilken möjlighet vi har. Och inte minst nu, det är på en lördag också. Inshallah. Så nästa fredag, det är hajdagen. Första hajdagen. Den dagen när hajj börjar, 8:e Zulhijja. Det är också en väldigt viktig dag. För speciellt för de som är där på hajj. Men också för oss. Vi kan inte slarva om en hajj är inte för oss det här året. Vi kan göra vad vi vill. Nej, de dagarna som är viktiga för de hajji som är där, de ska också vara viktiga för oss. De här hajjdagarna och Zulhijja-dagarna ska vara viktiga för oss. När det finns stora belöningar, då är risken att synder kan också vara stora. Om vi slarvar med de här dagarna och inte uppskattar de här dagarna. Allah har gett oss de här dagarna. Många får inte. Många fick inte vara med. De har lämnat innan. Så att om vi har fått, vi ska uppskatta genom att ta hand om det minsta lilla vi kan göra. Avstå från synder. Om jag inte kan göra extra, ta hand om mina böner.
och avstå från synder. Om jag inte kan fasta, vilket jag, om jag ska egentligen kunna, jag ska ju fasta. Och speciellt Arafadagen. Just Arafadagen och Eiddagen, jag tänker vi kommer inshallah nästa fredag ta upp om det också, just vad innebär att uppleva Arafa, hur ska vi spendera Arafa. En sak är att de som är på Hajj, Arafa, för dem Arafa är annorlunda dag. De ska göra något annat, men vi också kan göra mycket under Arafadagen. Bland annat vi kan fasta. Men det kommer vi ta upp inshallah nästa fredag, för vi har tid på oss. För det är på lördag som Arafadagen kommer ske inshallah. Och sen också takbiret tashrik, att vi börjar säga tashrik. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahilhamd. Det är också från Arafadagen, det är också från lördag. Så vi kommer också nämna om det nästa inshallah fredag. Men det jag ville nämna, det är just ta hand om de här dagarna. Första Zulhijja idag, nästa fredag kommer vara 8 Zulhijja, då har Hajj börjat. Att den här veckan ska vi vara extra noga med att vi inte gör några synder. Avstå från synder. Det i sig är en god handling. Och det andra, om vi kan fasta, absolut, vi borde fasta och göra andra goda handlingar. Och det tredje, de som har tillräckligt och Allah har gett dem, att de ska också, eftersom det är offer högtiden, Eid al-Adha, att man ska offra någonting i åminnelse av Ibrahim a.s. Så att vi förbereder för detta också. Det finns många möjligheter, antingen om man har sina hemländer, man kan göra där. Eller för den delen, det finns möjligheter här genom välgörenhetsorganisationer, bland annat det samarbete som vi har. Det är ingen reklam för dem, men Muslim Aid finns. Eller andra för den delen. Men att man tar vara på det, och man ska inte slarva. Om man har skyldighet, då ska man göra det. Man kan inte säga, visste inte. Eller vissa väljer att göra ett enda djur, en litet djur. Man måste lära sig från de lärda för hela familjen. Trots att det är flera i familjen som är självständiga och tjänar. Ja, vi gjorde ett lamm, ett får för hela familjen. Nej, det funkar inte så snälla. Så det är ingen plats att gå igenom hela ämnet, som jag brukar alltid säga. Den här tiden räcker inte. Men det är viktigt om vi vet det här är viktigt för oss just den här tiden. I åminnelse av Ibrahim a.s. och det är obligatoriskt på de som måste göra. Då måste de lära sig också. Kunskap att lära sig också viktigt. Det är också obligatoriskt. Det som är obligatoriskt på oss, det är också obligatoriskt att lära om det. Till exempel salah, det är obligatoriskt. Då måste du lära om salah. Fastan är obligatoriskt. Då måste du lära dig om fastan också. På samma sätt korban. Att offra någonting också obligatoriskt. För de som det är obligatoriskt, då måste du lära sig. Till exempel de som åker för hajj kan inte säga, nu är vi på hajj, vad ska vi göra? Vissa med Allah skydda är där. De har spenderat hela livets besparingar. Och de är där och de vet inte vad de ska göra. De går runt stackars. Vet inte. Inte runt Kaaba. De går runt och funderar, vad ska de göra? Och det är synd. Du har varit där en gång i ditt liv och kanske kommer inte vara där. Du har inte tagit vara på att du borde lära dig. Ta en vecka ledigt innan, några dagar, och lär dig. Vad ska du göra där? Den viktigaste platsen för oss. Som Allah subhanahu wa ta'ala ger oss förståelse, inshallah. So just a short reminder regarding these days, coming days are very important for us. We are in first of Zilhijjah, and next Friday it will be 8th of Zilhijjah. And that's the beginning of the Hajj. But that's not only important for the people who are doing Hajj, who are going for Hajj. It's important for us as well. That we realize these days are very important. Prophet sallallahu alaihi wasallam has said, these days are the most important days in whole year. 10 nights of Ramadan, last 10 nights, are the most important nights of Ramadan. And a whole year as well, 10 nights. But 10 days are the first 10 days of Zilhijjah. وَالْفَجْرِ وَلَيَعْلِنْ أَشْرُ وَالشَّفِي وَالْوَطْرِ. So it's very important to understand that this is most important days. And the least we could do, stay away from sins. Itself is good deed. You can control yourself, your nafs, to commit sins. And take care of your salah. 5 times daily salah. In these special days. And last but not least, we will inshallah next Friday we'll get a reminder of Takbir al-Tashriq itself, Arafah day, the day of Arafah, and itself the day of Eid. We will talk about it next Friday. We will have time for that. But just a short reminder regarding sacrifice on the day of Eid. We have to prepare from now on. If it is obligation on us, we have to learn. That's not something I will mention here. It's itself is a subject. And
As I normally say, this reminder of Friday reminders are short reminders, so we get concerned about different matters in our religion, so we can learn about it. So one thing in Eid days, it is sacrifice of this Eid, Eid al-Adha. Eid al-Fitr is different, but Eid al-Adha, that we sacrifice in remembrance of Ibrahim alayhi salam and his family, what they did for sake of Allah subhanahu wa ta'ala, which we do now in remembrance of them. So we have to sacrifice, but we have to learn how to do it, when to do it, where to do it. Some people, you know, I don't know how, but we did one sheep or one goat for whole family. It doesn't work like this. Please learn. And one rule regarding it is, what is obligation on you from Allah subhanahu wa ta'ala to learn about it is also obligatory. You cannot just say, I pray however I pray, Allah will accept. Yeah, Allah is Ghafoor Rahim. But you learn how to drive. You take lessons. You just doesn't end up on the road. You learn. You cannot say to police control, I don't know. I was just testing, you know. You have to have sign that you are testing. And you have to have person next to you to show that you are learning. So same way, if you are learning, you go to a person who knows. In this question, you go to people who know, people of knowledge regarding the matters of deen. So learn about sacrifice. Learn about the matters and the days of Hajj, inshallah. So take care of your days, because it is most important days of whole year. And it could be most important days of whole life, because it could be our last week, last days, last moments. So may Allah give us ability to realize the importance of these days. So Urdu is left, yeah. Urdu. So khulasa aaj ka ye hai ke dekhen pura subject hum cover nahi kar sakte, khulasa itna samajhne ki ye bahut kimti din hai. Aaj pehla se le jaye, agle jumme ko 8 se le jaoga, haj shuru ho jayega. Aur hafte wale din 9 Zilhijja, Arafa ka din, aur 10 Zilhijja itwar ke din hai. Inshallah 9 Zilhijja mein do kaam hai. Ek to Arafa ka din hai, uska roza, uski takbir tashreeq shuru hoti hai, phir Arafa haj Eid ka din hai. Us sab ke bare mein hum agle jumme ko baat karenge. Itna samajh lein ke jumme wale din se haj shuru ho raha hai. Lekin ye din sare kimti hain. Aap sallallahu alaihi wasallam ne farmaya, saal ke sabse kimti din ye din hai. Yani 10 Zilhijja ke jo 10 din hai, pehle din Zilhijja se leke 10 Zilhijja tak saal ke sabse kimti. Aur saal se sabse kimti raatein kaun si hain? Ramzan ki aakhri 10 raatein. To wo jaise kimti hoti hain, log itikaf karte hain, wo sab karte hain, to ye din, ye raatein, ye din bade kimti hain. Isko isme kam se kam do cheeze kar le, namaz ki pabandi kar le, namaz na chhode, 5 waqt ki namaz, aur گناہوں سے بچ جائیں. گناہوں سے بچنا بھی ایک نیکی. یہ دنوں کی قدر کر لیں, کیونکہ دن ہر کسی کو نہیں ملتے. کوئی چلا گیا, کوئی بیمار ہے, کسی کوئی اور وجہ آ گئی, ہمیں ملے تو اس کی قدر کر لیں. اس میں یہ کہتے ہیں. دوسری بات, قربانی کا اہتمام, جس پہ اللہ نے فرض کیا ہے وہ بھی سیکھنا. بھائی یہاں پہ مسائل نہیں بتا سکتا, وقت چھوٹا ہے. اتنا ہے سمجھ لیں کہ جس کو اللہ نے جتنا دیا ہے, صاحب نصاب ہے, صاحب حیثیت ہے, تو قربانی اس پہ فرض ہے, لازم ہے, کرنا ضروری ہے. یہاں کریں, کسی اور ملک میں کریں, کسی آرگنائزیشن کے تھرو کریں, لیکن قربانی کریں, وہ سیکھ کے کریں. بعض لوگ کہتے ہیں, یار جان چھٹانے کے لیے, اللہ معاف کر, اللہ نیتوں کے جاننے والے. بھائی ہمیں زیادہ نہیں معلوم, بس اتنا ہے کہ ایک بکرا دمبا ہم نے کر دیا پوری فیملی. اگر سب کمانے والے ہیں, سب صاحب حیثیت ہیں, تو سب کی طرف سے قربانی ہوگی, الگ الگ ہوگی. مسئلہ سیکھنے والا ہے, جان چھٹانے والی بات نہیں. ابراہیم علیہ السلام کی یاد میں کر رہے ہیں, ان کی قربانیوں کی اس میں کر رہے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہم کر رہے ہیں. تو اس بات کا خیال رکھیں, قربانی کا اہتمام کریں. اگر ابھی تک نہیں ہوا, ان اپنے ممالک میں کریں, یہاں کریں, لیکن اس کا اہتمام کریں. اور دوسری بات, انشاءاللہ 8 ذوالحجہ سے حج شروع ہوگا, اور اللہ سے مانگیں کہ اللہ ہمیں حج کی توفیق عطا فرمائے. اگر اس ابھی تک نہیں گئے, اللہ سے مانگیں, ان دنوں کی قدر کریں گے, اس کی برکت سے ہی ہوگا, انشاءاللہ ہمیں بھی حج کی توفیق ہوگی. سو ون لاسٹ تھنگ آئی جسٹ وانٹ ٹو ایڈ, اف وی انشاءاللہ ٹیک کیئر آف دس کمنگ ڈیز, حج ڈیز, حج, دیز آر دا حج ڈیز اینڈ حج منتھ, دین انشاءاللہ اللہ بن نہیں able us to go to Hajj as well, inshallah, because we are taking care of the days of Hajj. Allah will inshallah take care of our niyyah, and inshallah give us ability to go to Hajj, inshallah. So vi verkligen uppskattar de här dagarna som är Hajj dagarna och Hajj månad, inshallah Allah kommer inshallah med hans barmhärtighet låta oss också gå för Hajj, inshallah, som Allah subhanahu wa ta'ala underlättar för oss. Vi har möjlighet att tillämpa det på bästa sätt. May Allah give us ability, inshallah, implement in our life in the best way, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala ma amaliki tawfiqa ta'ala. Subhanallah wa bihamdi. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.